Det är fotbollströjefredag. Stöd barn och familjer som drabbats av barncancer. Ta på dig ditt favoritlags tröja, ta en selfie och swisha en gåva till Barncancerfonden 90 20 991. Välkommen till veckans fredagsfika. Johan Persson undrar var friskolepengarna tar vägen. Svaret, ja, det kan finnas närmare än han tror. Sara Skyttedal och Jan Emanuel Johansson har bildat ett parti. Ja, kanske inte den bästa placeringen på presskonferensen. Och de kan tyckas olika, men de har en hel del gemensamt. En lång politisk karriär, haschrökande och en kärlek till det extravaganta. Och vilket program de har sen. Det här skulle verkligen kunna förändra EU i grunden. Häng med! Vi sikta alta andra skanar fräskra på de vålar som är bra för oss. Och förhålla bort delar som försvårar och försmår för våra medborgare. Stark tobak i partiprogrammet. Janne och Sara, ni kanske ska ha lite försiktigare med både AI och rökat nästa gång ni skriver partiprogram. AI, den ska ju ta över alla våra jobb. Men hur går det egentligen med det? Well, Google is apologizing again for its AI chatbot because it gave users indecisive answers on whether pedophilia was wrong. I asked the software to make me look more professional, and this was the result. I can't believe that's actually meant to be me. A Tesla, believed to be on autopilot, started braking, causing an 8-car pileup on Thanksgiving. Whoa! Whoa. It wanted to hit the truck. Ja, jag tror vi har kvar våra jobb ett litet tag till. Men ibland får AI ändå till det. Planera dina inköp. SD-regeringen tipsar oss alla om att bita ihop och bara handla smartare. En man tog de orden till sitt hjärta. Synd bara att tullen inte riktigt köpte den förklaringen. It must be remembered that the Democrats are the radical ones on this position because they support abortion up to and even beyond the ninth month. The baby is born, the baby is executed after birth. Det är mycket som går framåt i världen. I USA går åt helt andra hållet. För att hindra kvinnor att bestämma över sina egna kroppar ska Arizona återinföra världens äldsta abortlag. Den är från 1864. Fräscht. Nej, nu tar vi helg. Vi ses nästa vecka. Samma tid, samma plats.